Du lever ju under ett ständigt hot. Hur känns det nu efter den senaste utvecklingen med det här misstänkta terrordådet i Stockholm? Ja, det är inte då direkt riktat mot mig, utan det är på något sätt en kollektiv skuld. Alltså att i och med att man accepterar att jag har gjort de här, va, så ska man bestraffa svenska folket. Det är en underlig utvecklingsgång då. Du var ju faktiskt nämnd i det här brevet som bland annat skickades till TT. Jo, jag är van vid det, va. För att det är ju ett sånt namn man slänger ur sig. För att jag är ju då ondskans representant, muslimernas värsta fiende. Va? Så att jag brukar ju vara med. Va? Jag tycker mer det är intressant. Den här gången kallas jag för gris. Va? Och det som egentligen slog mig då var att gris, det var ju rätt intressant att teckna mig själv som gris. Det kunde kanske bli en hit till och med i Mellanöstern när man publicerar min bild av mig själv som gris. Alltså, så jag ser liksom de kreativa möjligheterna i de här händelseförloppen.